I gravkammaren. Enligt min uppfattning finns det ingenting mer absurt än folks böjelse för att sätta likhetstecken mellan det välbekanta och det sunda. Om man skulle nämna en idyllisk by i nordstaterna, en slarvig och tjockhudad lokal, begravningsentreprenör och ett missöde som berodde på rent slarv i en gravkammare, så förväntar sig genomsnittslyssnaren bara en lustig och med en grotesk fars. Men Gud ska veta att den berättelse som jag nu efter George Birks död kan föra vidare har vissa sidor som i jämförelse kan få våra svartaste tragedier att förefalla muntra. Birk, han blev i alla fall lite rubbad och han bytte arbete år 1881. Nu är det så, jag vet inte var jag ska börja berättelsen om Birk. Jag är inte så van berättare. Jo, jag tror att jag kan börja med den kalla december 1880 då marken frös och dödgrävaren inte kunde gräva några ytterligare gravar före våren. Lyckligtvis var byn liten, dödligheten låg, så det var möjligt att förvara alla Birks skyddslingar i samma utkänta gravkammare. Begravningsentreprenören blev dubbelt slarvig i det bistra vädret och frågan är om han inte lyckades slå sina egna rekord. Han hade aldrig tidigare spikat ihop så rangliga och så fula kistor och han hade aldrig tidigare i så hög grad misskött det rostiga låset till gravkammarens dörr som han slet upp och slog igen med fullständig nonchalans. Slutligen så gick då kärlen ur jorden och 9 gravar grävdes för de tysta offer för liemannens skörd som vilade in i gravkammaren. Birk, som gruvade sig inför allt arbete med transportbegravning, började sitt värv i en otrevlig stämning en otrevlig aprilmorgon, men höll upp vid 12-tiden eftersom det häftiga regnet tycktes irritera hans häst. Han hade då bara fört en av de väntande till den eviga vilan. Det var den 90-årige Darius Peck, vars grav låg inte långt från gravkammaren. Birk beslöt sig för att nästa dag börja med den småväxte åldringen Matthew Fenner, för även hans grav låg nära. Men i själva verket uppsköt han arbetet i 3 dygn och fortsatte inte förrän på långfredagen den 15. Och eftersom han inte var vidskeplig så var han inget särskilt med den dagen. Men efteråt vägrade han att företa sig någonting viktigt på veckans 6:e dag. För det som hände den kvällen förändrade George Birk en hel del. På eftermiddagen, fredagen den 15 april, körde Birk till gravkammaren med häst och vagn för att flytta Matthew Fenners stoft. Senare medgav han att han inte varit helt nykter, men han hade ännu inte börjat hänge sig åt det omåttliga supandet som hans längtan efter att söka glömska senare drev honom till. Han var bara tillräckligt yr och slarvig för att oroa sin känsliga häst som gnäggade, skrapade med hovarna, kastade med huvudet när de närmade sig gravkammaren, ungefär som den hade gjort när den irriterades av regnet. Dagen var nu klar, men en stark vind hade blåst upp. Och Birkan var glad att komma i lä när han låste upp järndörren, steg in i gravkammaren som låg ingrävd i ena sidan av en kulle. Andra människor skulle inte ha uppskattat det fuktiga, illaluktande valvet, de 8 slarvigt uppställda kistorna, men på den här tiden var Birk okänslig
och intresserad bara av att rätt kista hamna i rätt grav. Ljuset, det var svagt, men Birk hade bra ögon. Han tog inte Asap Sawyers kista av misstag, trots att de var lika stora. Han hade i själva verket gjort den kistan åt Matthew Fenner, men ratat den i sista ögonblicket därför att den var för ful och klen. Han hade gjort det ett anfall av egendomlig känslosamhet när han mindes hur vänlig och generös den lilla gubben hade varit mot honom under hans konkurs 5 år tidigare. Så han ägnade gamle Matthew all sin yrkesskicklighet, men han var tillräckligt snål för att spara den kasserade kistan och sen använda den när Asap Sawyer dog i feber. Sawyer, det var däremot ingen behaglig människa. Det berättades många historier om hans nästan bestialiska hämndlystnad och oförmåga att glömma verkliga eller inbillade oförrätter. Birk hade icke känt några som helst samvetskval när han tilldelade honom den slarvigt hopspikade kista som han nu sköt åt sidan när han letade efter Fenners. Han hade precis upptäckt gamle Matthews kista när dörren slogs igen av vinden. Lämnade honom i ett dunkel som var djupare än förut. Den smala dörrspringan släppte bara genom ett mycket svagt sken och från ventilationsröret i taket kom knappast något ljus alls. Han kunde bara svära. Treva sig bort mellan kistorna till låset. I den här gravskymningen ryckte han i det rostiga handtaget, knuffade på järnplåtarna och undrade varför den massiva dörren plötsligt hade blivit så motspänstig. I den här skymningen började han också inse sin belägenhet och ropade högt som om hans häst utanför skulle kunna göra något annat än gnägga ogillande. Ja, det länge misskötta låset hade tydligen gått sönder och därigenom spärrat in den slarvige begravningsentreprenören i gravkammaren. Ett offer för sin egen vårdslöshet. Det här måste ha inträffat vid 3:30 på eftermiddagen. Birk var i grunden en flegmatisk och praktiskt sinnad man och han ropade inte länge. Istället började han träva efter en del verktyg han mindes att han sett i ett hörn. Det är tveksamt om han påverkades av det skrämmande och utsökt kusliga i sin situation. Men redan det faktum att han var inspärrad så långt från de vanliga promenadvägarna gjorde honom ursinnig. Hans dagsverk hade avbrutits på ett beklagligt sätt och om inte slumpen förde någon till honom riskerade han att få stanna här hela natten eller kanske ännu längre. Ja, han fann snart verktygen och sen han hade valt ut en hammare och en mejsel klev han över kistorna fram till dörren. Luften börjar bli dålig. Men den detaljen bekymrar honom inte när till hälften på känn angrep låsets rostiga och kraftiga metallkoppa. Han skulle ha gett mycket för en lykta eller bara en ljusstump. Ja, som det nu var fick han efter bästa förmåga arbeta i halvmörker. När han insett att låset inte gick att rubba, åtminstone inte med de här ofullkomliga verktygen under de här förhållandena, såg han sig om efter några andra möjligheter att ta sig ut. Gravkammaren hade grävts i kullens sida så att den smala ventilationskanalen löpte genom flera fot jord. Och det var alltså omöjligt att försöka den vägen. Ovanför dörren fanns däremot en lång, smal öppning i tegelmuren som kanske kunde utvidgas. Han studerade alltså den och grubblade över hur han skulle kunna nå upp till den. För det fanns ju ingen steg i gravkammaren och kistnischerna på sidorna och längst bak som Birk sällan besvärade sig med att använda var inte till någon hjälp om man ville ta sig upp till utrymmet ovanför dörren. Det enda man kunde klättra på, det
Det var kistorna. Han granskade dem tankfullt. Men sen undrade hur man lämpligast skulle kunna placera dem. Tre kisthöjder borde räcka. Ja, för att komma upp till den där smala öppningen, ansåg han. Men fyra, det var bättre. Ja, fyra var bättre. Kistorna var ganska plana, kunde staplas upp som block. Alltså började han fundera hur han bäst skulle kunna använda de åtta för att resa en fyra kistor hög plattform som kunde bestigas utan allt för stort besvär. Ja, han kunde ju inte undgå att önska att stegen i den tilltänkta trappan hade varit mer stabil. Det är knappt troligt att han hade så mycket fantasi att han önskade att de också hade varit tomma. Slutligen beslöt han sig för att lägga ett bottenlager av tre kistor parallellt med vägen, därefter två lager med vardera två kistor ovanpå och överst en kista på vilken han kunde stå och arbeta. Anordningen kunde bestigas utan större besvär och gav honom den nödvändiga höjden. Ja, det var ännu bättre om han bara använde två kistor till bottenlagret och därigenom fick en över för att placera överst om han skulle behöva befinna sig högre upp för att kunna ta sig ut genom hålet. Alltså stretade fången i dunklet med att utan vidare ceremonier stapla sina makabra byggsatser medan hans lilla babelstorn höjde sig i avsats efter avsats mot taket. Ja, flera av kistorna började brista under påfrestningarna och han beslöt att spara Matthew Fenners stadiga kista till sist för att han skulle kunna få en så stabil plattform som möjligt att stå på. I halvmörkret måste han till största delen lita till sin känsel när det gällde att hitta den rätta kistan, och han fann den nästan av en slump när den liksom av egen vilja föll i hans händer. Sen han hade råkat placera den bredvid en annan kista på den tredje avsatsen. Och när tornet till slut var klart och han hade vilat sina verkande armar sittande på den makabra anordningens lägsta avsats, klev Birk försiktigt upp med sina verktyg och ställde sig i jämn höjd med springan. Kantskoningen bestod enbart av tegel, och han betvivlade inte att han snart skulle ha mejslat bort så mycket att han kunde tränga sig ut. Och när han började slå med hammaren, då gnäggade hästen utanför på ett sätt som kan ha varit uppmuntrande eller hånfullt. Mörkret föll. Birk arbetade fortfarande. Han arbetar nu nästan enbart vägledd av känslan, eftersom molnen dolt sig bakom moln. Och trots att arbetet gick långsamt kände han sig ändå uppmuntrad av allt det han hade lyckats knacka bort i öppningens övre och nedre del. Han var övertygad om att han skulle kunna ta sig ut till midnatt. Och det var typiskt för honom att den tanken inte fyllde honom med otrevliga aningar. Han arbetade lugnt vidare utan att störas av obehagliga tankar på tiden, platsen och sällskapet under hans fötter. Och han svor när en tegelflisa hoppade upp i hans ansikte, och han skrattade när något träffade den allt mer uppskrämda hästen som trampade omkring intill cypressen. Till slut var då hålet så stort att han då och då försökte tränga sig ut, och han gungade fram och åter så att kistorna de vaggade och knakade under honom. Han fann att han inte behövde utöka traven med ännu en kista, eftersom hålet var exakt i rätt läge för att han skulle kunna ta sig ut genom det när det blev tillräckligt stort. Ja, det måste väl ha varit midnatt
eller kanske ännu senare, när Birk ansåg att han kunde ta sig igenom öppningen. Svettig, trött, trots flera pauser, klättrade han ner till golvet. Satt en stund på den nedersta kistan för att samla krafter inför det sista ålandet och hoppet ner till marken utanför. Den utsvultna hästen gnäggade oavlåtligt, nästan kusligt, och han önskade vagt att det skulle tystna. Han var egendomligt likgiltig inför den stundande friheten och grämde sig nästan för ansträngningen, för hans kropp tyngdes av den begynnande medelålderns lättjefulla korpulens. När han åter besteg de knakande kistorna var han obehagligt medveten om sin vikt, särskilt när han klättrade upp på den översta och hörde det hotfulla brakandet av trä som bräcktes. Ja, det föreföll som om han räknat fel när han trodde sig ta den kraftigaste kistan som plattform, för han hade knappt hunnit ställa sig på den för den det ruttnande kistlocket brast så att han sjönk 2 fot ner i något som han inte ens ville tänka på. Förfärad av braket och av stanken som trängde ut i det fria upphävde hästen ett vrål som var allt för skräckfyllt för att kallas ett gnäggande, och hästen störtade bort genom natten med vagnen skramlande efter sig. I den här ohyggliga situationen befann sig Birk allt för lågt för att utan besvär kunna ta sig ut genom den utvidgade öppningen. Men han samlade sig till ett försök. Han grep tag i öppningens kanter och försökte häva sig upp. Men han kände ett egendomligt motstånd i form av något som tycktes gripa om hans fotleder. Ögonblicket därefter kände han för första gången den natten verklig fasa. För hur han än sparkade kunde han inte göra sig fri från det okända grepp som fångat hans fötter. Ohyggliga smärtor som tycktes komma från djupa sår sköt upp genom hans vader, och i hans hjärna blandades skräck med den inneboende realism som sa honom att förklaringen var träsplitter eller lösa spikar eller något annat från den krossade kistan. Han kanske skrek. I alla händelser sparkade och vred han sig, förtvivlat, besinningslöst, samtidigt som hans medvetande försjönk i en slags halvdvala. Hans instinkt drev honom ut genom hålet till det bedövande fallet mot marken. Det tycktes som om han inte kunde gå, och den framskymtande månen måste ha lyst ner på en ohygglig scen. Hans fingrar klöste med hysterisk iver i jorden, och hans kropp lydde honom med samma förfärande långsamhet som man pinas av när man jagas av en mardröms ohyggliga skapelser. Han var emellertid inte förföljd, för han var ensam och vid liv. När kyrkvaktmästaren Amington hörde hans svaga krafsande på dörren och öppnade. Amington la Birk på gästsängen, sände sin lille Edwin och hämtade Dr. Davis. Den drabbade man var vid fullt medvetande, men han kunde inte säga något vettigt. Han muttrade bara: mina fotleder, släpp! Och insteg i kammaren. Sen kom läkaren med sin läkarväska, sina kortfattade frågor. Han tog av patienten ytterkläderna, skorna, strumporna. Såren
för bägge fotlederna var ohyggligt skadade runt hälsenorna, tycktes förbrylla den gamle läkaren i hög grad. Och till slut föreföll läkaren rädd. Hans frågor de blev ovetenskapliga nervösa. Hans händer darrade när han förband de sargade fotlederna som om han ville dölja dem så snabbt som möjligt. Den opersonliga läkaren skrämda, olycksbådande korsförhör gjorde ett egendomligt intryck när han försökte pumpa den utmattade begravningsentreprenören på varje detalj om den ohyggliga upplevelsen. Han envisades egendomligt mycket med att få veta vilken kista som låg överst, hur han hade valt den, hur han i mörkret kunde vara säker på att det var Fenners kista och hur han hade skilt den från den hämndlystne Aesop Sawyers sämre kista. Skulle Fenners stabila kista verkligen ha krossats så lätt? Davis, läkaren som i många år hade varit läkare, hade naturligtvis närvarat vid både begravningarna. Och han hade dessutom skött både Fenner och Sawyer under deras sista sjukdomstid. Under Sawyers begravning hade han till och med undrat hur den ilskne bonden kunde ligga raklång i en kista som var så lik den i vilken den kortvuxne Fenner hade lagt. Nåja, efter 2 timmar gick Dr. Davis och uppmanade Birk att alltid hävda att hans sår enbart hade förorsakats av lösa spikar och träsplitter. Vad annat, sa han, skulle kunna bevisas eller tros? Det bästa var att säga så lite som möjligt och att inte låta någon annan läkare se om såren. Och Birk, han följde det rådet hela sitt liv, ända tills han berättade historien för mig. Och när jag såg såren, det hade då blivit gamla och bleka, medgav jag att det var ett gott råd. Han förblev krympling, för senare hade slitits av. Men jag tror att den största skadan hade åsamkats hans själ. Hans en gång så lugna logiska tankeprocesser hade fått outplånliga ärr. Och det var ömkligt att se hur han reagerade inför vissa slumpartade ord som fredag, gravkammare, kista och andra ord med mindre uppenbart samband. Hans skrämda häst hade sprungit hem, men hans skrämda sinne nådde aldrig riktigt dit. Han bytte yrke, men något förföljde honom alltid. Det kan ha varit ren skräck, och det kan ha varit skräck blandad med en egendomligt fördröjd ånger över forna skändligheter. Hans supande förvärrade naturligtvis bara det han försökte lindra. Så när Dr. Davis hade lämnat Birk den natten, då tog han en lykta och gick till den gamla gravkammaren. Månen lyste ner på tegelskärvorna och den upphuggna öppningen, och låset gick lätt upp när han berörde det från utsidan. Härdad av gamla upplevelser i dissektionssalarna gick läkaren in, såg sig om. En gång ropade han till, och något senare gav han ifrån sig en flämtning som var mer skrämmande än hans rop. Sen flydde han tillbaka till vaktmästarbostaden, bröt
mot sitt yrkes alla regler genom att slita upp sin patient, skaka honom våldsamt medan han överröste honom med darrande viskningar som skar i den förfärade mannens öron likt frätande svavelsyra. Det var ju Arsabs kista myrk, precis som jag tror det. Jag kände ju igen märken efter hans tänder, med framtänderna borta i överkäken. Jag ber dig, visa för guds skull inte de där såren för någon. Kroppen var ganska upplöst. Men om jag någonsin har sett hämndlysten i ett ansikte eller... ja, något som var ett ansikte. Du vet ju själv hur hämndlysten han var. Hur han ruinerade gamla Raymond 30 år efter den där processen om markgränserna. Och hur han trampade på den där valpen som högg efter honom i augusti för ett år sedan. Men Birk, han var ju djävulen själv. Och jag tror att hans mani på att hämnas öga för öga kunde överleva tiden döden. Gud, vilket hat. Jag skulle inte vilja utsättas för det. Och varför? Men varför gjorde du det, Birk? Han var ett svin. Och jag klandrar dig inte för att du gav honom ett kasserad kista. Men du går alltid för långt. Det är en sak att snåla in på ett håll. Men du vet ju hur kortvuxen gamle Fenner var. Jag kan aldrig glömma den här synen så länge jag lever. Du sparkade hårt. För Assaps kista hade fallit ner till golvet. Hans huvud hade knäckts. Allting hade vräkts huller om buller. Jag har sett en hel del, men här såg jag för mycket. Öga för öga, Birk. Mild himmel. Ja, du fick vad du förtjänar. Skallen fick mig att må illa. Men, Birk, det andra var värre. Fotlederna som du hade huggit av för att han skulle kunna rymmas i Matt Fenners kasserade kista.